Tjena och välkomna tillbaka till en ny episod av FIFA, Sirius karriärläge. Vi har gjort några football manager videos nu senaste dagarna, men nu blir det en Sirius karriärläge igen. Och hoppas ni gillar football manager videosna. Jag har sett några fina kommentarer, det är riktigt nice. Jag kommer försöka köra typ varannan eller något sånt, blanda Sirius-serien med football manager. Men vi hoppar rakt in i karriären. Okej, om vi tar och tittar på kalendern så kommer vi den här episoden spela mot Djurgården, Mjällby, Norrköping och Degerfors. Och jag tror att vi kommer spela mot Djurgården och Norrköping. Så vi får en hemmamatch och en tuff bortamatch mot Djurgården. Och så simulerar vi Mjällby och Degerfors. Förra episoden gick vi in i transferfönstret. Men jag känner som sagt att vi inte behöver göra några signings. Vi har inte Vajo längre. Han gick tillbaka till Djurgården för att det inte spelade, så blev de sura. Vilket är tråkigt på FIFA att det är så. Men vi får använda oss av Sveier om Mito Nilsson skulle skada sig. Eller något liknande. Men jag tänker att vi tar och hoppar in i första matchen direkt. Vi hoppar över presskonferensen. Vi tar och använder den tredje uppställningen. Vi har också bytt till Ultimate nu. Så ni ser. Jag tror att det var förra avsnittet som vi bestämde för att göra det. Så att det här kommer bli väldigt tufft. Djurgården har ett väldigt bra lag. Asoro, Eriksson, Findell, Schiller, Lövgren, Piotr, Danielsson, Vershutin, Wikheim, Andreas, eller Andersson, gamla Sirius-spelare som de har skolat om till vänsterback, som egentligen är mittfältare. Och här ser vi också fina scener i Stockholm inför av vad är typ ett toppmöte. Nu vet vi inte vart Djurgården ligger, men jag antar att de ligger högt upp. Och vi ligger ju faktiskt var ligger vi? 4 eller 5 eller något. Så det blir ju ett toppmöte i Allsvenskan. Så att förhoppningsvis kan vi ta med oss en poäng i alla fall. Så ja, vi hoppar in i matchen. Vi bryter bollen här faktiskt direkt. Rogic kan löpa på själv efter att snott åt oss bollen. Rogic får in den till KK. Munksgaard går med en otrolig löpning framåt här. Jag vet inte vad han fick för sig. Han får med sig bollen. Hittar in den till KK. KK skjuter i mål! Och det är Munksgaard. Alltså Munksgaard är den bästa högerbacken jag någonsin spelat med. Alltså, han är helt otrolig. Vi måste se. Vi får kanske inte se löpningen. Men det är en otrolig löpning. Och den där passen är bra. KK skjuter i bortre krysset. Och det är ett bra avslut från KK också. Men Munksgaard, alltså vilken kille. Köp honom om ni spelar med ett allsvenskt lag. Måste ni köpa honom. Och jag schabblar till det med Mathisen. Och det är Joel Asoro. Kommer med en chans och han missar som tur är. Oj, oj, oj. Vad jag håller på att ställa till det med Mathisen där. Men det är också en jättefin brytning från de Grassa. Men jag schabblar till det igen. Det är nummer 6. Och det är Mito Nilsson. Det är Mito Nilsson. Kan vi få bort bollen? Det gör vi. Får inte tag på den. Och Erik Danielsson får bort den. Men vi leder 1-0. På Tele 2. Efter en intensiv och tuff första halvlek. Där vi håller på och vi är straffade efter att göra några dåliga, dumma misstag. Men Mito Nilsson räddar oss en gång. Och sen en dåligt skott från Asoro också. Joel Asoro får en chans. Och det är så nära att han gör mål. Vi ska göra några byten här. Vi ska ta in Widgren istället för Hernandez Foster. Vi ska ta in Jamie Roche istället för Rogic. Och sätta Krygård som en CM tror jag. Och sen ska vi ta in Sulisufaj istället för KK. För att få lite fräscha ben. Vi ser många i laget börjar bli trötta. Så att det är viktigt att alla är orkar med de här sista 20 minuterna. För att jag tror att Djurgården kommer bara satsa mer och mer framåt. Så att det gäller att vi har koncentrerade och friska, tänkte jag säga, men energirika spelare på plan. Vi lägger bort bollen direkt. Vi vinner tillbaka den. Lagmyr ut mot Sugita. Sugita kan lugna ner spelet lite. Munksgaard. Fart framåt. Han gillar att gå framåt. Ha med sig Sulisufaj här. Sulisufaj som får första touchen. Han tar sig förbi. Han testar även skottet! Otroligt skott från Sulisufaj som kommer in och på sin, ja,
första bolltouch och det första han gör i matchen är att göra mål alltså. Eddie Sylisufaj ser här igen ett otroligt avslut från den här vinkeln. Och det är otroligt. Otroligt. Och det är svårt där. Kouakoyomor och Sylisufaj. Och det är svårt vem man ska spela. Och jag vet inte vad Djurgården gjorde där. Men de passar bort den direkt till oss. Så att, ja. Kan vi få ett mål direkt efter också. Sugita lägger in den lite för hårt. Hade varit en lite lösa här. Den nog gått till Lagemyr. Och då hade vi kunnat gjort mål. Och där är matchen slut. Och vi gör en fantastisk prestation. Borta på Tele2. Mot Djurgården. Ja, de hade några riktigt farliga chanser i första som hade kunnat bli ett mål. Men i andra tycker jag vi tog över matchbilden, fick in det där målet med Sylisufaj. Och till slut så tyckte jag definitivt vi förtjänade 3 poäng. Vi ska ta och kolla här också. Vi ligger 4 alltså, Djurgården 3, AIK 2 och vi kan lägga 1 Norrköping eller? Ja. Vi ser att Göteborg ligger på en 13:e plats. Elfsborg på en 16:e plats. Jag vet inte vad det här är för konstig säsong. Men vi simulerar fram till nästa match. Okej, andra matchen för episoden är då mot Mjällby som sagt. De har ju bara 11 poäng. Jag tror att vi kommer våga simulera med vårt lite sämre lag. Kommer ta snabbt simulera. Det här kan gå emot oss. Och det gör det. 1-0. Vi hade 6 skott och 6 målchanser. Deras målvakt hade en rating på 8,4. Hur lyckades vi inte göra mål? Ah, det där kändes som en väldigt irriterande match. Bara av att se på statsen där. Men ja. Då kan det gå ibland när man spelar sitt lite sämre lag. Men det är inte så stor skillnad. Så att det borde inte spela någon roll. Det känns mer som att det där var otur. Men vi simulerar fram till Norrköpingsmatchen. Och spelar den. Okej, då ska vi hoppa in mot Norrköping på hemmaplan. Vi hoppar alltså in mot serieledarna. Norrköping, de har ett bra lag. De har ju Ortmark som spelar i Sirius förut. De har även Shabani som har spelat i Sirius. Kristoffer Nyman, Levi Trautsson, Sigurdsson, Skulason. Många islänningar. Wahlqvist är också väldigt bra. Oskar Jansson i mål. Men jag tror att vi kommer inte göra något byten. Utan vi kommer spela vårt bästa lag. Kommer bara i trean där. Och det regnar ser vi 21 oktober. Nej, augusti 2022. Vi hoppar in och hoppas på en vinst. Okej, då startar vi igång matchen. Och hoppas på att vi kan göra lika bra prestation som vi gjorde mot Djurgården. Och lämna Mjällby-förlusten bakom oss. Så ja. Munksgård med en fin brytning direkt. KK går på löpningen. Men jag har även med mig Munksgård som alltid på kanten. Munksgård ser Matthews på bortre. Lägger in den. Hittar han hela vägen? Det gör han inte. Bra från Foster. Hinner tillbaka den. Oh my god. Det var meningen att passa målvakten. Här, kolla. Jag vill ju passa målvakten. Inte... Ah, Mathisen kom ju ner för att hjälpa. Men det förstör ju i det här fallet. Jag vill ju passa Mita och Nilsson. Men det är ändå ett väldigt vågat spel. Från oss som nästan... kostade oss mot Djurgården. Och här kostar det oss ett 1-0 underläge. Väldigt tidigt i matchen. Och det är ju bara mitt fel egentligen. Jag kan inte skylla på någon annan. Så att... Uppförsbacke direkt. Och vi ser även här att Nyman bara flyger förbi Mathisen. Men Mathisen missar den där och det är 2-0. Det ser ut som att Nyman hade, jag vet inte hur mycket mer pace än Mathisen, men säkert 20 mer pace. Han bara sprang förbi, det fanns ingenting att göra med Mathisen egentligen. Kan vi få se en repris här igen? Nej, inte riktigt. Men sen missar Mathisen också brytningen. Och ja, det är 2-0 efter 15 minuter eller någonting. Och det var väl så här jag lite förväntade mig att ultimate skulle vara. Lagemyr. Kommer runt på kanten. Hittar in den mot Mathisen. Mathisen skjuter en gång. Men
Jag får inte väg ett skott. Åh. Och det är första halvlek. Och det är en tuff första halvlek vi verkligen haft. Ja, även om jag ska säga. Vi kommer att göra några biten. Vi kommer ta ut Kouakou. Och vi kommer även ta ut Foster. För att han har inte haft en bra första halvlek. Kouakou har haft en helt okej. Okay, borde ha suttit den där MVN-en. Mot målvakten där. Men ja. Silesify får hoppa in och göra det bra också. Så att förhoppningsvis kan vi i alla fall rädda en poäng härifrån. Men de leder också allsvenskan, så det är inte så konstigt att vi ligger under. Men här kanske vi kan få chans. Matthews! Silesify kan sticka, men han blir väl uppvaktad. Men då kommer Sugita helt fri här. Sugita! Vad är det som händer? Hur kan vi missa de här chanserna? Hur kan han inte ens träffa den på mål? Sugita med bollen. Det är Krygård. Krygård fram till Lagemyr. Silesify har med sig Lagemyr. Lagemyr tar en touch. Skjuter i mål. Så ja. Jättefint mål från oss. Jättefint. Och nu ska vi få två till. Munkskad med en galen tackling. Vi kommer göra några biten här. Munkskad är lite trött. Kommer ta in Omarsson. Vi kommer ta in Stensson och Roche. Stensson kommer få spela sen. 10 minuter kvar. Vi har verkligen förtjänat ihop till ett 2-2 mål tycker jag. Men ja. Skulle det bli 2-1 då märker jag varför Djurgården, eller vad säger jag, Norrköping leder den här serien. De har ju allt flyt som bara finns. Men ja, vi ska se här. Silesify ut mot Matthews. Matthews har yta att springa. Matthews har yta att springa och han är snabb. Matthews, Eric Matthews, har med sig någon på borta. Får lite tur med studsen. Det tar lite lång tid. Lagemyr in till Sugita. Sugita testar skott som blockeras och det är till målvakten. Ja, det är en riktigt sur förlust. Jag vill kolla på förväntade mål och sånt. Det känns som vi hade mer. Vi hade 11 skott. Mer bollinnehav. Ja. Mer skott på mål. Eller lika många hade. Mer lyckade passningar. Ja, det där är en sur förlust. Väldigt, väldigt sur förlust. Men som sagt. Om Norrköping sånt där flyt varenda match. Ja, då är det inte konstigt att de ligger etta. Och vi tappar ner till sjätte plats. Det är så. Så jämnt det. Vi ska simulera fram till sista. Vi vill inte sälja Mittonisen. Vi fick även ett bud på Sugita tidigare, men jag bara avslog det direkt. Jag tror faktiskt inte det är någon. Jag skulle vara öppen till att sälja Lagemyr och Rogic tror jag, men annars vill jag inte sälja någon alls. Så att jag tror inte det kommer bli något för deadline day efter den här matchen. Vi kommer spela vårt bästa lag, snabbt simulera, och nu behöver vi en vinst. Kom igen grabbar. Så ja. Rogic och Kouakou gör mål. Kouakou skadar sig dock, vilket är lite tråkigt. Men vi vinner matchen och förhoppningsvis är ingen allvarlig skada på Kouakou. Vi kan kolla direkt. Det är 4 veckor och stukad vrist. Det var inte superbra. Som tur är har vi ju Silesify som kan komma in istället. Och Jakub får komma in på bänken. Men som sagt, vi ska ta och göra kör transfer deadline day. Jag kommer tillbaka om någonting händer. Annars så är avsnittet slut. Men jag ska gå igenom och komma tillbaka om det händer någonting kul. Okej, då var transfer deadline day slut. Vilket betyder att episoden är över. Och i nästa episod kommer vi fortsätta med att spela matcher. Och närma oss slutet av säsongen. Vi kan ju kolla det här. Vi har spelat 18 matcher. Så att det är väl 12 matcher kvar. Det är bara augusti. Det är september nu. September, oktober och november. Så det är bara några matcher kvar. Förhoppningsvis kan vi ju ta en Europaplats. Det hade varit roligt. Men då ska vi upp på tredje plats. Och vi ligger just nu 6 poäng bakom Hammarby som är på tredje plats. Så det är ganska långt upp dit tyvärr. Så vi får se vart vi hamnar. Men hoppas ni gillar avsnittet. Hoppas att ni får gärna en like. Kommentera någonting roligt. Och så får ni ha fett bra tills vi ses igen. Hejdå.